sie hat anlehnt die Lagage. Oh, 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 voll. Som vi Vidar Korsett eller kalsonger. Kom, titta på mig. Är jag en tjej? Gissa två gånger. Gör så. Om du gillar oss från första stunden så. Om du älskar oss från den sekunden så. Jalla! Vi att slå runt. Vem möter du? Varför berättar ni aldrig någonting när man vill veta? Jag förstår! Vet du vad som håller på att hända i den stora världen? Vi lider av en skriande bögbrist här ute. 100 franc, vet du vad? Du äcklar mig. Ja, jag avskyr mig själv för det här. Na, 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 na.